Vi ska se på vad skulle du göra det till mig uppe. Vi ska vi är bigup MRP på tutting först bill of material. Och ett på EOQ. På les deux types på EOQ på Rio de Point och sånt. Så det betyder att hvis du vill bruka MRP för att schedule, för scheduling, för ting, du kan bruka på nu mode MRP. Ok, så det betyder att du har din bil och material, du må faire des produits physiques fra bun till toppen, du må faire des produits B, produit K och sådana vidare. Så där är det hvordan vanligtvis det fungerar. Så det betyder att vi brukar due date som regel. Husker vi producerar och vi har en vi vet att vi må beställa så mycket varje gång. Så där du har en du vet, för att gå från un niveau till un autre niveau, du bruk MRP, il faudra till nom du mot producere. Ok, so du lag, du har un état spécial, du lag, mais du autre stresseur, ou pour sixte ligne, vis du scobra, du har dato vous du mot producere, ou du bruk d'un sixte dato. Vous du mot producer alors peut style produit var B for au start for au rank produit var C puis du mot A C for au lag B so dans les vont les visions des fungères so c'est le gueulé du ar du can brut no du peut style de led due date tits frit for basalt so dans des un typique exemple vous du can brut led tiden setup time recue and so on. Så vi kan snacka om forward scheduling, så det är icke en scheduling egentligen. Så vi är en angitt rekefölge och vi känner ledetider för varje person. Så på en måte du är boom, du start med bun av bill of material. Och du må producera den först och du vet att för att producera den första komponenten det är två timmar för exempel. Och då du går på andra nivå, tredje nivå upp till toppast nivå. Så med väl forward scheduling du startar första operation omedelbart. Du startar. Och du plus är le tiden för att producera för att gå upp från bun till bil av material upp till färdig produkt, färdig var. Så det är på varje nivå du plus leder till den för att gå från lavest nivå till högest nivå. Det är allt. Så på en motor det är du regnar tilläggst dato för alla jobben blir färdig. Du start med lavest nivå i boom, du plus först led de tid, tredje led de tid, fjärde led de tid, hop, och du fär, du a start från första nivå och du vet nu den blir färdig tilläggst. Så vi kan bruka det enskilt som en leveringstidpunkt för sätt leveringstidpunkt till kunden, ok? Det kan förstås att han vet att du har startat att producera i morgon, det är att först det är 10 dagar, den andra 10 dagar och den tredje 10 dagar, så det är att du kan få i 31 dagar. En kalender. Så där är det typiskt, du start i på dag 216 och du plus vers les deux tiden. Och du ska faire des tig list på dag 216. Tu suives. So, vi kan selvfølgelig, hvis vi har forward scheduling, vi kan have backward scheduling. So, vi den gang, vi starte fra tidsfrist, fristen. So, vi har en nytt utgangspunkt.
Nur mu jubben varfärdi. Och vi bara uttäck hela tiden. Och vi vet senast dato vår vi måste starta operation. Så vi vill ha allt bli färdig och vi har allt vi ser. För exempel att mu varfärdi om en uke. Första jobbet är ju att den andra jobb 3 dagar så vi kan starta om 4 dagar senast. För att få färdig jobben om 2 veckor. Det fungerar så. Det gör ingenting att starta tidigare, men det är bara det kostar lite mer pengar för att du ska lägga lite mer än nödvändigt. Så där är exempel, du må ha att du må ha färdig dag 2.39 och därför du må starta 2.37 och tidligst du må starta från dag 2.27 och c'est fait pour den forward vi har startat från A och vi gick till B till F och på backward vi start till F och vi end vi slutar med A. Och där på backward vi vet för vi måste starta senast och vi måste och med forward vi vet nu vi ska ha färdig tidlist. Ja, så där är det tout stor chose. Last load. Förof och gör ting, du har load, så vad du må göra. Du har infinite load, vi snackar om infinite på grund av matematik. Idén är att du har ekonomisk kapacitet och du må reguljera kapacitet, styra kapacitet i ett above. Vi snackar om det är infinite, för i matematik, när du har ingen, det menar att du må öka kapacitet. Och det menar att vis du vis du ändrar icke kapacitet det är umulig och lös optimering därför på matematik snackar vi om infinite loading. Självklart vis vi har infinite loading, vi har finite loading så vi antar att vi har en bestämd kapacitet som kan icke ändras och du må göra att bruka mest möjlig kapacitet. Där du till exempel infinite kapacitet för vis du flytt kapacitet lite tidigare du ska få oavsett lite mer lite få mieux jobb på första dag och där blir problemen umulé och lös på en matematisk motor och snäff och snäff vi om infinite capacity och vi må ajustera capacity. Där är det finite load så vi bruk mest möjlig av kapacitet. Där är det. Väldigt enkelt. Tout bara en enkel exempel för att det är det första bra. Och till slut bara jobb på över 2 och 3.